En een down, hè? Nu ben je banned igen. En push up allemaal. Waar is van nou? Kom hit, nu är det din lilla jävla snorunge. Vad skämtar du? Det här måste jag klippa. Det kom folk här. In. Kom folk här. Ah, men... Kom hit. Jag är downad. Ja, jag kör över. Han skrattar, fan vad han skrattar. Come on. Han är down. Fuck you. Ja, han höll mid någonstans. Han dog samtidigt när han får ett knife. Fucking come. There's an enemy team hunting you. Han är här inne och springer. En är kvar. Ja, han sitter i denna hangaren. Vart dog jag? Där. Fan. Fuck you! Fan, kan gå åt det bra vapen. Sen, det är ju förståeligt att det är mycket snyggare nu eftersom det inte är bombat eller vad man ska säga. Alltså det är inte så här... Ingången till bunkern ser ut att vara så. Kolla. Åh, jag downade en. Fy fan. Jag stunnar dem. Jag är död. Jag ska fan inte snipa. Jävla hanskratta.